Hej, jak jest naprawdę dog numer? O, my się wiadomo, że jest to taki kadiar, ja to Fox Hus, ja chodzę taki styr, wychodzę szmelno, ja non stop, och, jag har... Pepe Fox Hus, hej, alltså jag har inte bokat Pepe Fox Hus sen jag kanske var 10 senast. Och då var det med min kära moder och liksom jag kände såhär att jag kommer nog lyckas bygga ett Pepe Fox Hus utan min mamma förhoppningsvis. Men vi lär märka sen. Och då är första steget vi ska ta vår... Vi har smält massor med socker här så ska vi börja med gyllenbrynt. Det ska till och med vara jättebra för att sätta ihop den. Och jag känner så här att det är bra att man gör sitt bästa. Så länge man har gjort sitt bästa så kan man inte förvänta sig mer. Och Sabrina skulle först vara med på den här videon men hon bara nej. Alla mina pepparkakshus går bara sönder. Jag vill inte vara med. Och jag bara okej, vad tråkigt då. Så nu ska jag göra mitt bästa här. Jag gör egna alldeles pepparkakshus. Det är lite fusk eftersom att jag inte gjort alltså själva degen själv, men liksom jag känner att lite fusk här i livet har man väl lite skadat. Och så får ni ta det jätteförsiktigt med den varma sockret som jag precis brände mig. Och det är ganska odd. Så ta det lugnt och försiktigt så kommer ni få ett jättefint pepparkakshus. Senast gäller det bara att arbeta snabbt och väldigt effektivt eftersom att sockret stelnar väldigt snabbt och du måste få dit delarna innan det stelnar. För på några sekunder så ser man med, känner man redan hur det blir Så var snabbt och effektivt, det är den stora grejen. Men vi har en bas i alla fall. Det är det som är det viktigaste. Sen så får man se hur resten sker sig. Men vi har en basen. Och så är det när det bara får fast andra taket. Och liksom nu börjar man känna så här att sockret börjar stena lite grann. Men det är fortfarande inte helt stelt än. Så man har ju fortfarande lite till. Men jag har massor med sådana här sockersträck som jag inte vet vad jag ska göra. Men överallt och bara i vägen försvinn. Då har vi återigen kokat upp vårt socker, så liksom då kör vi, för liksom nu rinner den igen och då känns det som att det kommer bättre än förr. Det var så kletigt, det var så glidigt och liksom det blev inte nice alls. Så nu är det bara att man måste jobba snabbt och effektivt. Snabbare Fredrik! Det är hemmagjort. Hemmagjorda saker får se lite fakt ut. Det behöver inte se perfekt ut. Det är ju hemmagjort med det som är lite charmigt. Nu kanske ni tycker att det är det värsta ni har sett. Men alltså jag är ganska, alltså inte jättestolt, inte jättenöjd. Men så tycker jag faktiskt att det kunde gått värre. Den har inte gått sönder. Den är ju hel, fin och redo för att dekoreras. Och för dekoration så har vi vit kristall, vi har nonstop och vi har marshmallows. Liksom kan det bli någonting godare. Och det som är positivt är det som inte används kan vi alltid äta upp. Och det är ju, vem kan klara på att äta lite godis? Men då är det bara att föra över kristallen och hälla liksom. Jag vet inte riktigt hur jag vill dekorera den. Men jag känner att så länge den inte blir för ful så har jag ju lyckats. Men liksom den går inte att bli fulare än vad den är redan, tänker jag. Liksom, den har ju gått till att vara fin deg till att Fredrik har förstört den. Men dekorera som du vill. Det är hemmagjort, det får se fult ut. Jag tror det är vad jag har sagt varenda gång jag har gjort någonting i den här videon. Det är hemmagjort, det får se ut som du vill. Och sen att hoppa med lite marshmallows tänkte jag. Så det är bara att man duttar dit. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Mina pepparkaksgubbar kommer leva lyckliga i detta hus, känner jag. Liksom, de kommer ju bara, wow Fredrik, det här huset är det finaste huset vi har fått. Och jag kommer bara, det var så lite så, det blir 4 miljoner tack, kontant. Och självklart ska man få äta lite nu med pepparkakshus. Så liksom, sno lite under tiden, det gör inget. Så tänkte jag att det skulle göra så att det ser ut som att det kommer lite rök från skorstenen. Så vi tar massor med marshmallows här vid skorstenen och hoppas på det bästa. Men många ramlar ju ner, men vi hoppas på det bästa. Och det ser så kul, ju mer och längre man kommer på detta pepparkakshus, ju mer och mer ser det ut som att ett litet barn som har lekt. Och sen är alltid frågan om man ska gå till så här, ej, extra allting, extra av allt, supermycket, dupermycket. Man kommer där och bara, hejsan, du har spåret totalt. Eller ska man köra lite mer så här lagom som alla andra brukar göra? Eller ska man köra lite boom, hey, it's me, extravaganza? Men det är ju den stora frågan, vad man känner att man vill. Liksom vi börjar närma oss resultat, vi har väggar, vi har tak, vi har lite allt möjligt. Här är vi inte riktigt klara ändå på den sidan. Liksom vi börjar närma oss någonting i alla fall, till ett fint pepparkakshus. Och nu så tänkte jag göra lite små svampar på taket. Man tar marshmallows, trycker fast dem här så de sitter fast sådär. Och sedan så tar du en liten plutt till och så pluttar du på lite kristyr på din sån här MOM och trycker fast den. Så blir det typ som en liten gullig svamp, liksom.
Why not? För då har vi fått en skorsten och svamp på taket, vi fixar taket, vi har någonting på sidorna, vi har lite saker överallt. Och nu bara frågan om man ska gå ännu stiget, ännu längre och göra någonting ännu extra. Men det känner jag, ja, det ska vi göra. Och det här är jobbigt, det känns som att man aldrig blir klar. Man kommer här och klistyrar, blir kladdigare och kladdigare och kladdigare. Gud, men sluta vält. Och kladdigare, så kommer man här och bara, nej jag vill inte bli, men sluta bli kladdig, tack. Men så länge man gör sitt bästa så har man ju försökt i alla fall. Men jag känner att vi börjar närma oss ett slutresultat här. Jag tänker så här, man ska sluta innan det blir för mycket. För då, liksom, då har det blivit för mycket och då är det inte nice längre. Då måste man veta när man ska sluta innan det blir det här, nej, nu har det gått för långt. Man måste veta när gränsen är nådd. Nej, men så här blir resultatet. Vi har en skorstin här, vi har lite svamp på taket, vi har massor med marshmallows här. Sedan så har vi massor med smarties, vi har mer smarties, det är smarties, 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 smarties i mängder. Men så här blir resultatet i alla fall. Jag känner så här, jag har inte gjort ett pepparkakshus tror jag på typ 8-10 år. Jag känner alltså att det är faktiskt relativt godkänt i alla fall. Och den inte gjort i hjälp utan min mamma. Liksom jag har gjort någonting helt självständigt utan min mamma. Liksom det är knappt som att man kan tro det. Men det var allting för idag. Vi hörs och syns imorgon. Så får ni en jättefin jul. Puss och kram.